Om du försöker skriva ut en lista från Canvas, till exempel för att anteckna på under ett seminarium, så blir du nog lite besviken. Det finns lite olika sätt att få ut listor från Canvas och jag ska visa det som jag tycker går absolut snabbast och enklast. Men innan jag börjar så vill jag bara påminna om att listor över studenter är personuppgifter. Och om du är osäker på hur du får hantera dem så kontaktar du lärosätets jurister. Men då kör vi! Och det jag har gjort i den här kursen är att jag går till personer. Men istället för att skriva ut här så klickar jag på de små prickarna och så väljer jag rapport över studentinteraktioner. Då får jag upp en ganska okänd sida i Canvas som visar vad jag har haft för kontakt med mina studenter i kursen. Men det fiffiga med den här listan är att den redan är formaterad som en tabell och det är exakt vad jag behöver. Så jag tar och markerar härifrån tänkte jag och sen så hela listan. Och så högerklickar jag och kopierar. Och sen så hoppar jag in i Word som jag redan hade förberett. Och där tar jag och klistrar in. Och då fick jag ju med all den här informationen från Canvas som jag definitivt inte behöver. Utan jag tar och markerar de här kolumnerna som innehåller information. Och så trycker jag bara Delete på tangentbordet. Och nu börjar det redan se jättebra ut. Jag behöver tre kolumner så jag tar och plockar bort två av kolumnerna genom att markera dem och sen så antingen högerklicka eller bara vänta på att snabbmenyn kommer upp och så väljer jag att ta bort kolumner. Nu har jag precis vad jag behöver och så skriver jag mina rubriker. Där är några som jag inte vill ha med, jag vill inte ha med mina teststudenter. Så de kan jag också ta och plocka bort. Och sen för att få lite plats att skriva på så kan jag helt enkelt dra här så att jag gör tabellen större. Så någonting. Färdig för utskrift.